È un baby. Il dottor Tenchia spiela. I got you. Jag har inte sett många videos på Agario. Men jag har sett några. Och sen tänkte jag att jag kunde fixa en video till Agario. Men då. Jag vet inte riktigt vad jag ska heta. Men jag kan heta YouTube. Nu heter jag YouTube. Och så blev jag till och med YouTubes färg. Häftigt. Hörni, om jag skulle förlora på de här banorna så tidigt som jag håller på att göra nu, då skulle jag bli jätteledsen. Men om jag skulle vinna skulle jag bli jätteglad. Men nu förlorar jag. Det bryr mig inte om. Jag har ingen burdin på innan. Så jag tittar lite på Kalio.se också. Fast den hela tiden när man dog så låter den. Ding, ding, ding. Och det var inte så himla kul. Så jag har alltid utan ljud. Men nu har jag utan ljud fortfarande för jag råkar glömma. Alltså jag blir så liten. Fast jag dog inte i alla fall. Det var i alla fall bra. Jag dog inte. Jag har två följare på YouTube. Nej, jag blev ju YouTube-stjärna. YouTube. Blå? Blå. YouTube. Blå YouTube blev jag faktiskt. Det var konstigt. Det jag i alla fall. En blå YouTube är här. Och hela tiden när man går in på agario.se som ni vet. Jag kan visa agario.se. Den är så här. Så ska man skriva namnet här nere. Det tycker jag också mycket om. Och så låter den skithögt. När man levlar och sånt. Och på det här så levlar man ju inte. Där blir man bara större. Och det tycker jag är mycket roligare. Och nu undrar vad som låter när jag pratar. Det är att jag tuggar tuggummi. Som ni vill. Jag vill vinna! Om ni tittade på min förra video så tyckte jag också att den var ganska dålig. Fast jag la ut den ändå. Fast min förra video så tänkte jag egentligen inte köra sådär. Tänkte jag egentligen inte köra min bröllop.
på spel. Men det blev det nu. Och det tycker jag blev ganska konstigt. Så. Nu är jag större här. Jag vill vara stor. Jag vill vara större än detta till och med. Kom igen. Så ja. Större. Nella. Nella. Nella ni. Jag vill vara större. Jag vill vara större. Oj. Jag får se lite. Oh shit. Alltså jag måste alltid säga så. Det är jättekonstigt. Men det är bara jätt. Men jag vet att jag snart ska lägga av med det här. Och om ni kör Agario och ni vill vara en hund, sök på agario.se. Allvar. Sök på det. Sök på agario.se. Så får ni höra hur det låter. Och om ni vill köra Agario så kan ni bara söka på agario.se. Och då så tittar man lite ner så kommer Agario, den här Agario fram. Faktiskt. Och tack så mycket. Ja, det tror jag. Vänta, inte mig! Jag gillar inte dig! Jag gillar inte dig. Kan du sluta ta mig? Det finns faktiskt andra. Om du inte tror mig så finns det det. Sluta ta mig! Okej. Så det här var Agario. Den vanliga, riktiga Agario. Då ses vi i nästa video. Bye bye!